Men du menar att du saknar den? Vi ska ta och fortsätta nu efter rasten med det här med vilka index som man ska skapa. Och vi hade ju sagt att några anledningar till att inte skapa index på vissa kolumner är att det är små tabeller, att det är kolumner med dålig selektivitet. Och så hade vi kommit in på det här med mycket breda kolumner. Till exempel som ett ganska extremt exempel här, hela texten till ett kapitel. Om du vill söka på hela texten i ett kapitel, hans namn var Remo till exempel. Ja, indexet kommer ju att se ut så här någonting. Att vi har för varje kapitel och så har vi hela texten. Och sen har vi då en referens till den andra tabellen som på något vis anger var vi hittar det kapitlet. Och en orsak här nu till att man inte vill ha det här indexet på den här väldigt breda kolumnen, det är ju att ja, det tar mycket plats helt enkelt. Den här tabellen var så här stor, den här tabellen, eller det här indexet, ja, det blir ju lika stort. Jag måste upprepa hela den här texten. En annan anledning till att man inte vill ha index på breda kolumner, det har också att göra med att indexet är väldigt stort. Om vi jämför index i databasen med registret i en bok, eller det heter ju index på engelska, om man tittar längst bak i en engelska så står det index. Det är ju samma princip. Ska jag söka efter join i den här databasboken, ja, jag kan börja läsa från början och läsa tills jag kommer till join. Eller så går jag till indexet här bak, bläddrar fram till J som är join och ser att ja, det står till exempel på sidan 46 som join. Och istället för de flera veckor det tar att läsa boken så tog det några sekunder att hitta via indexet. Och det beror ju på två saker egentligen. Dels förstås att indexet står i bokstavsordning, men sen är det också så att indexet är mycket mindre än hela boken. Så det går väldigt mycket lättare att bläddra mellan de här 10 sidorna eller vad det är, än i hela boken. Och samma sak gäller med index i databashanteraren. Att ja, det är bra att det står i bokstavsordning eller hur man nu har organiserat det. Men det är också att det är mindre data att hålla på och leta. Och i det här fallet så blir det ju inte mindre data. Här är det ju jättemycket data för att kunna söka i det här stora indexet på den här breda kolumnen. Så det är ännu en anledning till att man inte vill ha index på väldigt breda kolumner. Och vad finns det mer för skäl att inte ha? Jo, saker som ändras ofta. Vi sa ju det att index gör att det går snabbare att söka, men att det tar längre tid att stoppa in nya data. För indexen ska också uppdateras. Så saker som ändras ofta bör inte ha. Och så får man alltså som databasadministratör, eller som den som har hand om databasen, sitta och bestämma vilka index jag ska skapa. Om det är en väldigt liten databas så behövs inte det. Men så fort det blir en lite större databas så får man tänka på sånt. I alla fall om det finns någon typ av tidskrav. Nu ser vi ju här att sånt här som att veta vilka tidskrav det finns och såna här saker. Det är ju något som databashanteraren har svårt att gissa sig till. Så därför måste databashanteraren som människan som har skapa in. Liksom. Okej? Okay. Då ska jag säga en sak till om prestanda här. Ibland så räcker inte det här. Det går för långsamt i alla fall. Och vad ska man göra då för någonting? Och första steget kanske är att läsa manualen till databashanteraren. För ibland finns det saker man kan göra i just den databashanteraren. Till exempel öka cache-storleken som mera lagras i primärminnet. Skapa index med vissa speciella datastrukturer kan man kanske göra i vissa databashanteraren. Och så vidare. En annan sak man kan göra är att
slå ihop tabellen. Ni vet att när vi normaliserar tabeller som vi gör i uppgiften nu, uppgift 4, så går det ut på att dela upp tabellen. Men när man delar upp tabeller, ja, det blir en snyggare, mer logisk struktur. Men det kan gå lite långsammare att köra frågor, för att nu måste databashanteraren leta i två olika tabeller. Om man slår ihop tabeller, alltså avnormaliserar dem, så kan det gå snabbare. Och vad var det jag skulle säga? Sen kan det ju vara så också att det funkar inte med en vanlig databashanterare. Har jag tillräckligt höga prestandakrav, så hinner databashanteraren inte med. Jag kanske måste bygga egendesignade datastrukturer i primärminne, i C eller C++, för att det går tillräckligt fort. Men för rimliga krav på prestanda, så lägg på index. Så går det väldigt snabbt, för indexen går fort. Jag kan ha många miljarder rader i en tabell och ändå göra en sökning via ett index som det inte blir någon märkbar fördröjning alls på innan man får ett svar. Okej. Och sen ska jag säga då, som avslutning på prestanda, belastningsanalys. Jag suddar ut det här. För att det vi har tittat på här, det gäller ju egentligen enskilda frågor, att de ska gå snabbt. Och med hjälp av rätt index så kan jag då få en fråga att gå väldigt fort. Men vad händer om det är många frågor som körs samtidigt? Jag skriver belastningsanalys. I alla fall för några år sedan var det så här att om man skulle betala sina räkningar i internetbanken. Om man gjorde det mitt i månaden så gick det jättesnabbt. Men mot slutet av månaden, när alla andra satt och betalade, ja, då gick det väldigt långsamt. Så att de enskilda frågorna, eller sökningarna, eller inläggningarna i databasen, eller vad man gör för någonting, gick snabbt. Men just eftersom det var många som körde samtidigt, så blev belastningen för hög. Och det är en lite annan sak än att bara titta på index för att enskilda frågor ska gå snabbt. Här måste man då titta på, ja, hur många samtidiga frågor kan man köra med den här databasen? För att göra en bra sådan analys, då måste man veta väldigt mycket om hur databasen jobbar internt. Och i praktiken, det man gör är att man kör hela tiden. Man simulerar belastning med 1000 kronor samtidigt som försöker betala räkningar till exempel. Och så ser man då hur snabbt det går. Men man kan ändå göra lite rimlighetsbedömning. Om man har... Där ska du föreställa hårddisken som sitter inne i databasen som vi lagrar data på. Om det är mekaniska hårddiskar så har man ett sånt här läshuvud som läser. Det flyttar sig fram och tillbaka på disken och läser data som ligger längs spåren. Och för att hitta data på disken, om vi antar att vi vet att det ligger på det där spåret, det har vi hittat via våra indexer. Hur lång tid tar det att få fram det? Ja, man brukar tala om söktid på... Det är någonstans med 5 eller 10 millisekunder i genomsnitt. Det beror liksom på var det är. Och 10 millisekunder, ja, det är ju 100 sekunder. Så säg att om vi ska söka fram någonting från databasen och vet precis var på disken det ligger, så får man räkna med 100 sekunder för att få fram det. Som någon sorts minimum. Ska man gå via index så blir det flera sökningar, men det här går som smidigt. Och om jag nu har 100 personer som söker i databasen samtidigt, ja, alla ska göra, om det är 100 personer per sekund som kommer till databasen och söker, ja, då har vi på något vis maxat det här, så att då jobbar databasen, eller då jobbar disken för fullt. Inte riktigt sant egentligen, det blir kanske något sånt, men låt oss använda det som exempel. Ja, då jobbar disken för fullt. Men om vi har 1000 personer per sekund som skickar in frågor till datan också, funkar det här? Nej, det gör ju inte det, för att varje fråga tar minst en 100 sekund. 1000 frågor i sekunden tar 10 sekunder att köra.
Det tar 10 sekunder att köra frågor varje sekund. Vi kommer att hamna väldigt långt efter det. Så i det här fallet så får vi välja någon annan typ av lösning. För det här funkar inte med vanlig diskussion om oss. Och ja, hela idén här med belastningsanalys. Man tänker alltså att många kör samtidigt. Och då blir det belastning snarare än enskilda frågor. Okej? Då ska vi titta på transaktioner. Och vad transaktioner är, ja, det är kort uttryckt att man grupperar ihop flera operationer mot databasen till en logisk enhet. Och databastransaktioner är ju inte riktigt alls samma sak som banktransaktion. Men vi kan ändå använda ett bankexempel här som exempel. Säg att vi har en bank här med två bankkonton. Det här är Ali och det här är Bengt. Eller rättare sagt, det här är deras bankkonto. De har till att börja med 100 kronor var på sin bank. Och tittar man på hur det där ser ut så kanske vi har en tabell som, om vi förenklar lite, ser ut så här att vi har namn och belopp och så heter tabellen konto. Och vi ser att Ali har 100 kronor, Bengt har också 100 kronor. Och nu tänker vi att vi ska flytta pengar från ena bankkontot till andra. Vi ska flytta 50 kronor här, från Alis bankkonto till Bengts bankkonto. Och hur gör man då det i databasen? Ja, vi får börja med att kolla att Ali verkligen har minst 50 kronor på sitt konto. Men om vi antar att vi har gjort det, då är det ju två stycken update-kommandon mot den här tabellen. Vi börjar med update belopp lika med belopp minus 50 on tabellen konton where namn är lika med Ali. Den där kommer ju att ändra då Ali radens belopp från 100 till 50. Och sen ska vi sätta in pengarna på Bengts bankkonto också. Och nej, nu är det jag som glömmer hur jag skriver. Man skriver ju inte update belopp lika med belopp, utan man skriver update konto. Så skriver jag. Sätt belopp lika med belopp minus 50, where namn är lika med. Det stämmer med detta, gör inte det. Då har vi alltså tagit bort 50 kronor från Ali och nu ska vi sätta in 50 kronor på den. Så update konton, sätt belopp lika med belopp plus 50, where namn är lika med Bengt. Sådär! Alltså först dra bort 50 här och sen lägg till 50 här. Men, om vi nu kör det här i vårt program, skriver in det. Vad händer om precis där så går strömmen? Och det blir mörkt och datorn stannar och databashanteraren avbryter sitt arbete. Ja, vad händer med det? 50 kronor försvinner. Vi har alltså ändrat Alis konto så att nu står det 50 här. Och där gick strömmen. Och sen när systemet kommer igång igen, databasdatorn startar och vi tittar i databasen. Ja, då står ju Ali 50, Bengt 100. Men går man till kassavalvet här i banken och kollar, räknar igenom hur mycket pengar det finns. Ja, det ligger ju fortfarande 200 kronor. De som Ali respektive Bengt har satt in oss. Så att det blev fel. Och det som är fel, ja det är förstås att transaktionen här
flyttandet av pengar avbröts mitt i när man så att säga stod och höll 50 lappen i luften. Och det man gör då i en databas, när man har en databas hanterad som kör, det är att man grupperar ihop det här till en transaktion. En logisk enhet. Och jag kan skriva så här. Start transaction kan man skriva. Så. Och jag sätter dit ett par, några C-missioner på slutet här. Så att om ni till exempel kör det här i Batch SQL så får ni avsluta varje kommando med C-mission. Och sen när man är klar, då skriver man commit. Det betyder ungefär att ja, nu ska det verkligen finnas lagrat i datorn också. Commit är engelska och betyder ungefär att när man är committed och something, då har man verkligen bestämt sig för att det är det här som gäller. Och commit betyder alltså klart, spara ordentligt i datorn också. Alternativt så kan man säga rollback. Eller rollback. Och rollback är motsatsen, det betyder backa tillbaka. Det är ungefär som undo, men undo hela vägen tillbaka till start transaction. Och nu, om vi har gjort på det här viset och grupperat ihop de här till en transaktion, vad händer då i samma scenario om strömmen går? Jo, fortfarande så att det ändras. Jag ändrar, Ali får 50 kronor, strömmen går. Men sen när systemet kommer igång igen, när strömmen kommer tillbaka, då körs någonting som kallas återstart, eller recovery. Databashanteraren tittar på hur databasen ser ut och sen om den har några halvfärdiga transaktioner, vilket den ju har i det här fallet. Det här är ju ett typexempel på en halvfärdig transaktion, så ändrar den tillbaka. Och hur kan den ändra tillbaka? Jo, det är samma mekanism som man har när man gör rollback. Det typiska sättet om man gör det är att man har en loggfil. Och jag skriver upp loggfil här. Det vill säga att varje gång man gör en ändring i databasen så skriver man också på loggfilen att ja, nu ändrar vi Alis belopp här från 100 till 50. Och då när systemet kommer igång igen, ja, då kan man titta på loggfilen och se att ja, titta, här gjorde jag en ändring från 100 till 50. Och det var i en halvfärdig transaktion. Den ska vi backa tillbaka nu. Och ja, då kan man göra det genom att titta på det gamla värdet på 100 står i loggfilen. Och då kan man ändra tillbaka i databasen. Och på det viset åstadkommer man alltså här. Antingen körs hela transaktionen eller ingenting. Och det där har vi kallat för atomära transaktioner. Egenskapen atomicitet. Atom betyder odelbar. Ungefär som att man har odelbara värden i tabeller. Men det här är lite annan användning av atomär. Man brukar prata om ACID-transaktion. Där ACID är en förkortning och A-et står just för det här med atomära transaktioner. Att de ska vara odelbara. A, C, I, D. Vi kan ta D först. Durability. Eller på svenska hållbarhet. Och vad betyder det? Jo, det betyder att när man har gjort commit för en transaktion, då ska den finnas kvar i databasen. För evigt. Den ska inte kunna försvinna. Och vad är ett exempel på när man vill ha det? Jag säger att jag tar min spargris och går till banken med den. Lämnar den till bankkassören. Han slår sönder spargrisen. Räknar pengarna, det är 87 kronor, och lägger dem i kassavalvet. Och så slår de in på datorn att ja, nu har jag satt in 87 kronor. Och så går jag ut från banken och då går strömmen. Och då vill jag att det fortfarande ska stå att jag har 87 kronor mer på mitt konto. Det får inte försvinna.
Och det är också någonting som man brukar använda den där loggfilen till. Att även om saker inte riktigt hunnit sparas på disk så står det i loggfilen att men jag har 87 kronor nu. Det är detta. C står för consistency preserving, eller på svenska konsistensbevarande. Det säger ungefär här att om vi har en massa villkor på hur databasen får se ut, våra integritetsvillkor till exempel och databasens interna tillstånd får inte vara konstigt eller så. Då ska, när man kör en transaktion och databasen var i konsistent tillstånd innan, det vill säga uppfyllde alla integritetsvillkor, hade inga konstiga pekarfel eller något sånt, då ska den också vara i ett konsistent tillstånd efteråt. Så databashanteraren måste hålla koll på alla integritetsvillkor när man kör en transaktion. Allra senast när man skriver commit så ska den kolla det. Ni har kanske märkt att om man försöker lägga in någonting som bryter mot primärnycklar eller referensintegritet så avbryts transaktionen direkt. Så kan man göra. Men allra senast när man försöker göra commit så ska databashanteraren kolla sådana saker. Och om det visar sig att nej, det här bryter mot integritetsvillkor, ja, då ska det inte committas i databasen, utan då ska databashanteraren säga nej, här, så det här får du inte göra. Och så backar den tillbaka. Rollback. Det var konsistensbevarande. Sen har vi det här med i-et, som är en ganska viktig punkt. Isolering står det för. Och vadå isolering? Jo, det är isolering mellan olika transaktioner. Om flera användare håller på att jobba med samma databas samtidigt, eller för den delen kanske samma användare som bara öppnar två fönster på sin skärmbredvid, då skulle det kunna bli så att de två samtidiga transaktionerna som man då har, att de skriver över varandras ändringar på olika sätt. Och vi kan ta ett exempel på det. Vi tar våra kontotabeller här igen. Vår kontotabell. Och så har vi nu i databasen här, så har vi Ali och Bengt har vi haft, nu får vi ha Cecilia. Och vad ska hända här? Jo, här kommer hon och sätter in 3 kronor på Cecilias konto. Hon var skyldig det. Och samtidigt så jobbar Cecilia på den här fabriken här. Och de sätter in Cecilias lön här, det är 10 000 kronor. Och Cecilia hade 50 kronor, kan vi säga. Hur går det där till då? Ja, det blir ju en update. Ett update-kommando. Update, konton, sätt belopp är lika med belopp plus 3. Med namn är lika med Cecilia. Och här borta, update, konton, sätt belopp är lika med belopp plus 10 000. Namn är lika med Cecilia. Men en sån här update-operation, det är ju egentligen inte en operation man tänker efter. För vad är det som ska hända? Jo, till att börja med så måste vi hämta värdet från databasen. 50 kronor. Så vi läser inbundet. Och sen när vi har 50 kronor här i en lokal variabel i vårt program, då kan vi lägga till 3. Så att det nu blir 53 kronor. Och sen skriver vi tillbaka till databasen. Så att det nu står 53. Här ska liksom vara samma här. Nu blir det 53. För att det här ligger ju på disk. Och det går inte att räkna, göra beräkningar på disken. Man måste ta in det i primärminnet. I processorn för att kunna plussa på saker. Och samma sak här borta. Att här måste jag också läsa. Och vi tänker oss nu någon form av tidsaxel här. Att vi börjar med att göra det där, sen plussar vi, sen skriver vi tillbaka. Och även den här måste ju någon gång läsa.
behållningen, 50 kronor säger vi. Den lägger på 10 000 så att resultatet blir 10 050 och så skriver den tillbaka. Och nu blir det lite problem här. Vilken av de här två skriver först? Ja, säg att fabrikens skriver först. Då kommer det bli så här när man tittar på det här. Skriva. Det som händer här är alltså att den här transaktionen, som vi kan kalla för transaktion 1, och den här blir transaktion 2. Den här transaktionen läser beloppet hit. Den där transaktionen läser också beloppet dit. Här lägger vi till 3. Här lägger vi till 10 000. Nu står det 53 där och 10 050. Så skriver vi 10 050 här. Och sen då, sist, så skriver den här 53 raden. Och vad är det som har hänt nu för något? Man har fått 50 spänn för mycket. Ja, man har fått 50 spänn för mycket. Det är fel. Förlorat 10 000. Jaha, det kan jag se bra. Så att den här fabrikens transaktion la dit 10 050. Men sen precis efteråt så kom den här transaktionen, transaktion 1, och skrev över 10 050 med 53. Och resultatet blir då att i databasen så står det nu att Cecilia har 53 kronor. Och blir Cecilia glad över det? Nej. Yeah. Och vad är felet? Jo, det är just det här med att transaktionerna var inte isolerade från varandra. De skrev över varandras ändringar på ett väldigt dumt sätt. Alltså måste databashanteraren, eller vill vi att databashanteraren ska försöka fixa det här på något vis. Databashanteraren ska isolera transaktionerna från varandra så att de inte skriver över varandras ändringar på det här sättet. Och hur kan man göra det? Ja, ett sätt är ju att databashanteraren bara tillåter en transaktion åt gång. Man talar om seriella transaktioner, de ligger i serie efter varandra. Då skulle ju inte det här kunna hända. Men det har nackdelen att då är det bara en person, en transaktion som kan jobba med databasen åt gång. Och det kan ge lite dåliga prestanda. För att har vi 1000 personer, banken har kanske 1 miljon kunder, alla håller på att jobba mot banken samtidigt. Ja, då blir det väldigt lång kö om man bara får jobba en åt gång. Så att vi vill ha många som jobbar samtidigt. Och det går ju bra så länge man inte håller på att skriva i samma data. Så att Ali och Bengt kan hålla på att ändra sina belopp här hur mycket de vill vara för sig, så länge de inte ändrar i varandras. Och det man gör då i de flesta databashanterare är att man lägger på lås. När den här transaktion 1 börjar jobba med Cecilias bankkonto här, då sätter de på ett lås. Jag ritar det som ett hänglås här nu som sitter och låser. Låser bankkontot, just Cecilias bankkonto. Och när den här transaktionen här vill börja jobba med samma data, ja, då är det låst. Så att då får den vänta. Och den här håller på att jobba klart, skriver 53, och då släpper den låset. Och när den släpper låset, ja, då får den här transaktionen börja köra. Det vill säga, i det enklaste fallet, man har enkla låsar som bara gör att så fort man ska läsa eller skriva någonting så får man sätta ett lås på. Och på det viset så kan alltså många jobba i databasen samtidigt med olika data. Men just de data man jobbar med, de är låst. Så det är ytterligare en sak som transaktionen görs. Som transaktioner ger. Det ger isoleringen. Ska vi säga någonting om backup också? Jag sa ju så här att vi vill ha hållbarhet på transaktionen.
Och den hållbarheten ska göra att om man gjort commit på transaktion, till exempel mina insatta pengar från sparbevisen, så får ändringarna i databasen som den har gjort aldrig försvinna. Vad händer då om istället för strömavbrott när jag går ut från banken så blir det jordbävning och banken uppslukas av marken? Ja, då är det förstås svårt att göra något åt det. Men något lite mindre katastrofalt fel. Datorn man kör på kraschar och disken som databasen finns på, här är disken, den går sönder. Krasch. Här är liksom en rejäl diskkrasch. Och vi kommer inte längre åt datat som fanns på den där disken. Ja, kan man klara det här då? Kan man klara hållbarhet på sina transaktioner trots att disken är förstörd? Ja, då kommer förstås det där med backup. Och det är en sån där sak som vi behöver lära er om vi ska jobba på komponenterna till det här med att spåra undan sina data. Hur många är det som har sina labbar till exempel halvfärdiga på laptopen och ingen reservkopia? Så att om disken kraschar eller ni tappar er dator så är ni av med jobbet. Och alla andra som är dataexperter kommer att skratta åt det, för det här skulle ni ha vetat. Om man är en bank eller någon annan som har en stor databas hanterad, då måste man förstås också ta backup. Det vill säga, till exempel kan man göra så här, om vi ska göra det enkelt för oss. Varje natt när banken inte har någonting igång, men på riktigt så har banken saker igång hela tiden. Inte på banken, varje natt så gör man en kopia av disken. Till antingen att det är band av något slag, eller till en annan disk i något annat hus eller vad det är. Och då har jag ju en reservkopia. För backup betyder ju helt enkelt reservkopia. Då har jag den från i natt. Eller i morse. Men vad händer nu med alla de andra transaktionerna som jag har gjort under dagen? Till exempel de här pengarna från min spargris. Har de försvunnit? Var är de då? Ja, men det här var ju från i natt, innan jag gick till banken med min sparavis. Ja, då kan man till exempel göra så här. Om jag nu är lite smart och lägger loggfilen på en annan disk. Ja, då är det ju bara den riktiga databasen så att säga, som har gått sönder, som har försvunnit. Loggfilen, där alla ändringar jag gjort, ja, den finns ju på sin separata disk. Och då, när jag så småningom har köpt en ny disk och satt i och läst tillbaka reservkopian, och då innehåller databasen de data som fanns i morse, innan dagens arbete. Men jag kan gå igenom loggfilen och skriva dit alla ändringar som jag gjort under dagen. Och trots att disken kraschade här och blev förstörd, så ligger mina pengar från sparavisen nu kvar i databasen efter den här recovery-processen när jag har stoppat ihop. Okej. Och det finns förresten en anledning till att ha loggfilen på en separat disk. Nämligen vad då för någonting? Jo, prestanda. Varje gång jag gör en ändring i databasen så skriver jag den ändringen också på loggfilen. Det vill säga, för varje ändring jag gör i databasen så måste jag skriva på två ställen. Riktiga databasen och loggfilen. Då har jag både databasen och loggfilen på samma disk. Och då måste jag göra ändringarna på disken. Ofta är det så att disken är väldigt mycket långsammare än vad datorn i övrigt är. Så disken är en trång resurs. Och genom att då dela upp på två helt olika diskar, ja, då kan jag få dubbelt så bra prestanda som jag bara hade en disk. Okej. Man kan överhuvudtaget ha många olika diskar då, för sin databas.
att en del tabeller ligger på en disk, en del på en annan. Det kan snabba upp jobbet. Ska jag säga något mer om det? Jo, jag skulle kunna prata om RAID-diskar. Har ni läst RAID i någon annan kurs? Ja. Så att ni vet hur det funkar. Mm. Då behöver jag prata om det. RAID kan ju vara ett sätt att dels få bättre prestanda på sina diskar och också bättre säkerhet. Om en disk går sönder så gör det inte då. Men man får komma ihåg att enbart RAID räcker inte som backup, som säkerhet, utan man måste också ha en separat backup. För att RAID-disken, jag säger att någon av misstag råkar göra delete stjärna på stjärna på RAID-disken, ja, då försvinner ju datan. Trots att man har uppdelat så mycket fler. Och om datorn brinner upp, och brinner alla diskarna upp. Så man behöver alltid backupen i alla fall. Några frågor innan jag tror vi slutar så här. Då är vi klara för det.